Il mio video è un video che non ho glacato. So, se io ho io ho detto che ho fatto un po' di tempo, ho fatto un det här blir kanske del två eller så filmar jag lite stack. Så jag tänkte bara göra en video för att det är jättetråkigt. Och jag fick gå hem tidigt idag. Bara så här. Men jag fick gå hem typ klockan ett eller två. Jag kan nu döda med Lis. Men det var också Lucia och julbord. Också. Gå hem tidigt för att jag hade ont så när vi blev svårt så gick vi till doktorn en direkt. Vi skulle lämna väskorna hemma hos en doktorn. Och så sa doktorn att vi hände till nu. Kan det komma klockan fem? Jag bara, vi kan komma klockan 17:50 tror jag. Jag vet inte, men 17 någonting. Jag bara, okej då. Han bara, min pappa var okej då. Så vi ska gå till klockan fem. Så nu är klockan 3:30. Så ungefär en timme, jag vet faktiskt inte. Men alltså den är prick 3:30. Men jag kan visa att vi tror på den här. Jag har två svenska läxor. Jag har gjort ena men inte andra. Och sen har jag inte gjort matte. Så. Imorgon är det fredag. Det kommer bli så roligt. För varje fredag har vi har jätteroligt på fredag. Vi har veckans stjärna. Det är den som har varit duktigast den här veckan.